Säsongens första nolla, eller indirekt andra nollan. För jag, du skulle haft den mot Luleå hemma också när Noel Gunda gör 4-1 med någon minut kvar. Men det är glömt nu. Du får din första nolla för säsongen. 44 skott säger det mesta. Ja, du sa det. Jag tyckte att det gick riktigt bra idag för mig. och Det, det som var en sån match. där Man kom in i det och helt plötsligt tittade man upp så hade de skjutit 25 skott. och så kändes det som att man var i nuet liksom och jobbade. och det kände sig det fräsch och det var liksom kul. Och, och allt det där är ju inte möjligt om man inte får bra hjälp och har lite studsar med sig såklart. Det förstår jag också. Men jag är jättestolt och nöjd över min insats. Men det märkliga var ju att det som ropades ut, era officiella kanaler, går ut med att det är Lars Wolden som ska stå. Så du skulle inte stått matchen, eller? Uh, nej, det var ju tanken från början att Lasse skulle stå. Uh, uh, så att, ändrar ändrade vi. Uh, vad var anledningen till att ni ändrade? Var det, att, var det ett schackdrag från ledarstaben eller var det något som hade hänt? Hur förberedd var du på det? Ja, uh, yeah, jag var inte jätteförberedd faktiskt. Uh, men Slaj brukar säga att jag är som bäst när jag inte är förberedd, så de körde väl det kortet lite. Men uh, det, det var inte uh, kanske jätteplanerat, men uh, uh, ändå en liten tanke bakom. Men när fick du reda på att du skulle spela då? Ja, yeah, det fick jag precis innan. Alltså precis innan matchen skulle dra igång eller? Ja, yeah, lite, lite hint om att jag skulle vara redo liksom, innan sådär och göra det ordentligt så att säga. Men om vi tar tillbaka det här försvarsspelet som ni har skruvat rejält på sen Färjestadsmatchen då ni var frustrerade i hela laget att bålen att bara rasade in. Nu släppte ni noll, ja det var ett mot Linköping, ett mot HV, noll idag. Alltså det är ju extrem skillnad i hur lite mål ni släpper in. Ja, och eh, återigen så säger du ju exakt vad som har hänt och det är ju att eh, vi, vi var ju besvikna över Färjestad och kände liksom att vi var inte riktigt det laget som vi har varit eh, de här andra åren och vad vi kanske vill stå för. Att som liksom, var hårt jobbande och tajta bakåt och istället för kanske... Alltså den matchen mot Färjestad så skapade vi rätt många lägen och var rätt bra offensivt. Men istället för kanske matcher där det blir 14-12, vi klarar målchanser, så insåg vi någonstans där i... Efter ett möte kanske att vi, det är bättre att det blir 5-4. Då har vi större chans att vinna kanske mot många av de här lagen. Och vi har anammat det och tryckt lite på vad exakt vi ska göra och satt upp lite småmål. Och det känns som att gruppen verkligen har tagit sig an det. Och mycket är det ju liksom runt kassorna som avgörs. Bara någon procent hit och dit får man klubbar på pucken och så där. släpper man in ett mindre mål och så gör vi ett mål fram och så där. Det är små marginaler. Men det, ändå det börjar ändå någonstans att man pratar om det och ändrar lite. Men Djurgården har ändå, om man räknar målchanser idag, så är det en väldigt stor övervägande del som Djurgården har fler målchanser än vad om man räknar skott i farliga lägen. Ja, många av dem är ju i powerplay eller övertag ska ju sägas. Men absolut så är vi inte nöjda med den statistiken idag och vi är inte jättenöjda med den här matchen så sett. Men jag tycker ändå att liksom, vi vinner för att vi någonstans ändå vet vad vi ska göra. Och, har gått tillbaka till grunderna och sen att inte alla matcher kommer att vara perfekta så tror jag ändå att vi kommer att öka chanserna att vinna. Och att ibland kan det se ut så här och ibland kanske vi är liksom bättre än motståndarna långa stunder. Så det är lite olika men grunderna måste vara där och att vi släpper in lite mål, liksom att vi står rätt och även om vi är nedtryckta att vi vet vad vi ska göra. Så får vi göra något framåt och så får vi vara lite jobbiga möten. Jag upplevde Linköpingsmatchen som att den var extremt tråkig att titta på, det var det liksom nästan 100% deficit. Men Sen känns det som att det har blivit roligare och roligare att titta på er. Ja. Uh, yeah. Det kan jag hålla med om. Jag förstår inte den matchen var så rolig kanske, mot Linköping. Men det var också första matchen efter en dålig så att säga. Och när vi tog lite nya tag så då var det extremt mycket fokus på försvarspelet. Sen ska sig att Linköping är inte roliga heller. Sen tycker jag att både HV och Djurgården som jag igen, det är ju lag som vi verkligen vill anfalla och har mycket liksom framåt och vill hela tiden. Och då får vi hänga på det lite så att, så att säga för att kunna vinna matcherna. Så att det, finns, det är lite olika förklaringar till det tror jag. Och så fick du ju krydda upp det med en assist också, så att, uh, nu har du en poäng där i protokollet också. Ja, jag vet inte om jag skulle ha den, men jag tar det jag Har man bonus som målvakt för poäng? För det, det händer inte ofta. Jag har inte det, absolut inte. Men uh, kanske snacka med Slejl lite, så man kan acceptera att ta in det lite. <här> har man bonus för nollor? Tyvärr inte. Det, man kan ha det, men inte jag.